I den här videon kommer vi skapa 1001 trisslotter. Vi har Dulle med oss, vi har Anton, vi har Linus, vi har Kasper. Det här kostar en hel del pengar, men den här videon är sponsrad av Voila. Det är tack vare dem den här videon är möjlig. Voila är en app som du laddar ner på din telefon. Det finns på Google Play, App Store. Och det egentligen gör är att om du köper till exempel en iPhone på typ en hemsida, sen en vecka senare så kostar den mindre. Så att du köper den för 10 000 kronor. En vecka senare kostar den 6 000 kronor. Då kommer den göra så att du får tillbaka mellanskillnaden, alltså 4 000 kronor. Och de gör det för en liten procent, men du liksom, de gör det åt dig, så du behöver inte göra någonting. Ja, egentligen, det är helt gratis och det kostar liksom ingenting att registrera sig. Du tjänar egentligen bara pengar på att registrera dig. Och just nu tävlar Voila ut faktiskt 10 AirPods. Och det enda ni behöver göra för att ha en chans att vinna AirPodsen, det är att ladda ner appen Voila på din mobil. Du skriver in koden SAMPE så är du med och tävlar om att vinna lite AirPods helt enkelt. Och som sagt, det kostar ingenting att registrera sig på Voila och du tjänar egentligen bara pengar på det. Så varför inte ladda ner Voila? Grabbar, ladda ner Voila. Jag har fan appen redan. Du har appen? Ja, okay. Ja, jag med. Vad är kampanjkoder? Kampanjkod. Och din kampanjkod är? Sampe. Lägg till. Där. Sådär. Sådär, snyggt, snyggt. Ni har lagt till Voila. Bra. Ja. Nu är ni med och tävlar om AirPods. Och de kommer dra en vinnare om en vecka ungefär. Så håll utkik. Så det är egentligen tack vare Voila vi kan göra. Vi ska skapa 1001 trisslotter. Och egentligen, varför det är 1001 trisslotter? Det är för att vi såg att någon annan redan har skapat 1000 trisslotter. Och vi bara, vi måste slå det. Så varför inte bara köpa en extra god jul trisslott? Så jag kommer inte skapa idag. Jag kommer se till att ni alla sköter er. Så vi har Julle. Tjena, tjena. Vi har Anton från Göteborg. Vi har Linus. Ernst, och vi har Kasper, Krulltopp, Greven. Du har mycket smeknamn din jävel. Vi har ett födelsedagsbarn här! Tack för fan! Kan vi få lite GZ i chatten? Ja. En sån här bunt är då 100 trisslotter. Och jag tänker att vi får 250 trisslotter var. Så jag tänker att jag kommer bara dela ut lite random här. Alltså det här är helt sjukt. Kolla på det här, kan vi få lite B-rolls på det här bara, lite B-rolls. Anton, 280 till dig. Linus, 280 till dig. Passar mig kaninen. Jag passar dig kaninen där. Och nu, den här sista kommer jag öppna i slutet. Och nu ska vi då splitta upp dem här på hälften. Och vi har också en tv här, där det står, ja, det är lite nyllen på alla som tävlar. Och vi har 0000 och det är den här sköter det, så big shout out till dig, kungar du. Och jag vill faktiskt att ni just nu pausar videon, lämna like och prenumerera på den här kanalen om ni inte redan gjort det. För det här är... Det här är en sjuk video, helt ärligt, så gör det om ni inte redan gjort det. Så tjena, hej, läget, nice. En annan grej jag faktiskt vill lämna till alla er här. Lyssna riktigt noga nu, hej! Lyssna på mig nu. Ja. Den som får ihop högst vinst av alla som vi kommer kunna se här, den får ta allas vinster, den får allt. Och bara kamma hem och bara dra ifrån. Jo! Det här är en tävling. Fem minuter, ingen sena fink. Och sen kommer vi köra lite challenge, lite tävlingar under tiden. Så det är inte bara skrapa 250 lotter sen är klart. Så det kommer hända lite grejer på vägen. Man kommer kunna vinna lite trisslotter av varandra och andra roliga grejer under tiden. Nu har vi snackat tillräckligt. Vet du vad, boys? 3, 2, 1. Börja skrapa, börja skrapa. Yeah, let's go. Och får ni en vinst, då säger ni högt hur mycket det är. Jag har kaninen här, jag har en miljon här. Jag har en miljon. Så Adrian vet, så skriver det på skärmen. Alltså det är ingen tidspress där, va? Det är ingen tidspress, ja, men alltså ni kan softa. Okej, jag vet inte hur lång tid kommer det att ta. Okej, jag vill att ni just nu... Jag har 2 på 1 miljon, jag vill bara säga. Nej, kaninen kom nu. På det på första. Allt av en tröja, jävla gubb. Ja, skrapa inte den där fyrkanten där nere. Men glöm inte heller att skrapa... Ja, just det, den. Den där bonusgrejen. Ja, men inte den där nere i vänstra hörnet. 60 på Dulle, nej. Gånger 1. 60 kronor. 60 kronor på Dulle, aj, aj, aj. Dulle leder, snyggt där. Var det andra lotten eller? Ja, andra lotten. Snyggt. Plus minus noll så länge. Ja. Just nu kommenterar i kommentarsfältet vem ni tror kommer vinna det här och få mest helt enkelt. Är det Dulle, är det Anton, är det Linus eller är det Kasper? Skriv i kommentarsfältet. 60 till dats. Ja. 60 kronor. 60 kronor. Alltså, jag gillar att du sitter med den där också. Kolla. Jag vet vad man har den. 30 kronor på Kasper. Vi har 60 på Dulle, 60 på Anton. Fall Linus. 60 på Dats. 60 på Dats. 60 på Anton. Ta ner det här för skit. 60 till Ernst. Alltså det roliga, jag är rädd att om det kommer en mille så kommer jag inte... Jag kommer vara så förvånad så jag kommer ändå bara tro att det inte är sant. Så jag kommer gå vidare. Ja, säkert. Nej, om Dats får en mille kommer han trycka ner i fickan och tagga. 30 till Ernst. Nej. Så ja, alla har vunnit någonting än så länge. Ja, då säger jag väl bara så här då. 30 till Dats. Ja, det är träningsverk. Ja, ja. Dats,
femte nu. Jag kan ju säga så här, oddsen att vinna någonting över 100 000, jag tror det var typ så här 33 000 lotter. 36 000 eller 33 000 lotter krävs för det. Mm. Alltså i snitt ungefär. Sen kan vi köpa en lott och vinna också, men det är, ja. Kom igen Kasper, kom igen! Bättre Kalle, jobba nu! Nu är jag 2 på 100 000 här. Ja, 2 på 100 000. Vi har en ledning på Dats på 150 kronor. Vi har en andra plats på Dulle. Linus på 90 och Kasper på 30. Vad händer? Vad händer? Vad händer när jag faktiskt står på händer? 30 här. 30 på Dulle, oj, oj. Anton, du står lika här mellan koningarna, ska jag säga dig. Hur går det för Kasper där borta med 30 kronor? Ja, vad är taktiken, boys? Har du någon taktik för det? Alltså, jag börjar alltid med det här. Du börjar alltid med den här. Och jävla gånger 5 fick du. Ja, koningen kan vi. Ja, 30. Nej, ingen tv tyvärr, ingen tv. Åh, oh, kolla! Det här är sjukt. Två rutor, båda tv rutor. Oh. Ja, det här är ju då... Jag tror vi har skrapat för kanske... Hur många har ni skrapat? 60 till här på Dulle här borta. Tjena, tjena. Ni har skrapat 40 lotter. Vad är det för någonting? 30 gånger 40. Ja, det här. Vi har gått minus redan kan jag säga. Men vi har en hel del lotter kvar så. 60 på Linus. Ajajaj, nu börjar vi rasa till lite. 30 till här borta. Oj, jävlar. Nu händer det grejer. Kan jag ta med er? Det är kul, det är faktiskt kul. Nej, 2 tv-redor, ska vi till tv? Det här kan, det är på tid. Det kommer aldrig hända. 2 tv-redor, nej det kommer aldrig hända. Det är såhär, det är en på miljoner. Nej, det händer inte. Det händer bara så här. Oh, jävlar, jag trodde det där var en tv. 90 till Linus. Nej. Första högsta vinsten då. Ja, det är bra. 90 kronor på Linus. Va? Linus, vad händer med dig? Var kom du ifrån? Åh jävlar, alltså nu börjar det... Kasper, kolla Kasper. Det var 30! Ja! Det är därför jag sitter knäpptig. Alltså jag får så här gånger 5 och typ såhär en mille och så, men jag får ingen. Det är dags för en challenge! Släpp er lotter. Okay. Det som kommer hända nu, det är att man kan vinna 5 lotter ifrån den andra personen. Så, jag vill att ni väljer ut 7 lotter ifrån er hög. Välj ut 7 lotter, och av de här ni skrapar nu, den som får lägst vinst av er alla 4, den ska ge 5 lotter till de alla 3. Du kommer alltså gå back 15 lotter på det här om du får lägst vinst. Så, har ni valt ut 7 lotter? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, och jag kan säga så här. 7 är mitt tur nu. Ja, det är så. Det är det faktiskt, det har jag hört innan. Ja. Du, har du 7? Nej, snart har jag 7. Ja, Linus har du 7? Jag har 7. Kasper har du 7? Jag tycker, alltså Kasper, alltså kolla på det här. Kan du bara ta en titt på det här? Kan du ta en titt på det där? Alltså, vi kommer aldrig köpa. Vi kommer bara spela in det. Vad har du gjort med Mish? Har ni 7 lotter? Ja, 7 lotter. Ja, då börjar vi. Skapa 3, 2, 1, let's go! Vill ni bli av med 15 lotter, det är frågan. Det är kör. Och det blir... Ingen. Ja, 60 här, 60 här, 60. 60 också. Ja, 60. Jo. Nej, jag svär på allt. Vad säger du? Linus 60. Dad 60. Kasper. Ligger säkert. No, 30. 30 för Kasper. Snyggt. Dulle ligger uppe. Ska Dulle behöva donna 15 hela lotten i laget? Ja, det är frågan. Jag går och inspekterar bort. Vad är det som ligger här? Ingenting för Dulle. Det tenar ut och det där grejer, ja. Nu kommer 60 under sen. Du gjorde fan inte. Ja, 60! Viktigt, viktigt. Ja, viktigt, viktigt. Vänta, klatschen. Vad har ni nu? Kasper har 90 nu. Greta. Det går dåligt för det här. Ja, och så har vi... Vänta. Så har vi 60 till här. Nej, 30 till här. 90. Jag har 30 också nu. Kasper, 150 kronor. Linus? 90. That's? 60. Och Dulle? 30. Hey! Jag är en lott kvar, jag är en lott kvar, jag är en lott kvar. Okej Dulle, om du inte vinner någonting över 60 nu, eller 30. Det blir lika med mig i Dads. Ja, då får ni båda er lotter. 30. Jag gillar att lotter. 60. Det blir 10. Snälla, jag ber. Men jag är inte vinnaren. 30 gånger! Fuck. Men inte vinnaren. Så det blir lika. Anton och Julle fick lika lite, så jag tycker vi kör stensaxpåse mellan er två. Och vi kör till ett, vi gör det klart, enkelt. Så okej, okay, vet ni reglerna? Inga jävla skumheter. Nej. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Jadå! Dulle, det är bara att samla upp 5 lotter till de andra 3. Du förlorar nu 15 lotter. Jag ber om ursäkt för det. Jag får vinna ändå, det är lugnt. Ja, men då så. Jag gillar inställningar, jag gillar inställningar. 5 här borta. 5 där. 5 där. Tack så mycket. Du är så jävla rik så du bara kan ge iväg. Ja, bror. Men du känner ändå så här, du ligger ändå bra till om man kollar tabellen här. Lugnt. Anton leder dock på 390 kronor. 180 spänn! Nej. 180 spänn, Adrian. 180. Och 30 till här. Man ändå, det här är 60. 60.
30 gånger 1. 30 till pers. Vilka bra lotter hade du. Tack som fan Julian, jag måste bara säga det. Jag fick 180, alltså, jag skiter i det. Vi kan ta mina 30 vinster alltså. Åh, 90 gånger 5. Yeah! 90 gånger vad? Får jag se på den? Gånger 5. Det är 90 gånger 5. Får se. Ja. Det är den största vinsten vi har idag. Ja, det är, ja, det är nog. Ja, snyggt. Och jävlar, han är på en lax typ. Ja, och 60 här. 60. Jabbar, jag touchar precis fucking över laxen. Nej. 30 spänn här. 30 spänn, vi har en lax. Och tänk på att jag har gett bort 15 lotter också. Ja, det är fan det. Men boys, glöm inte. Vill du köpa en Sampeveto tisha eller keps så går ni in på sampeveto.se. Vill ni köpa en keps eller tisha, just nu är det faktiskt dunderpriset på kepsarna. Det är rea på dem. Så in och kika sampeveto.se för lite hoodies, lite tishor, lite keps. Jag måste avbryta 30 spänn där borta. Tack så fan. Snyggt, jag måste avbryta 120. 120, snyggt. Så vill ni köpa lite hoodies och så vidare, typ den här tishan när man får stora biceps i, in på sampeveto.se, länk i beskrivningen. Och det kommer faktiskt mössor snart på hemsidan. Så ja, håll utkik, sampeveto.se för dunder grejer. Tjena, tjena. 30 här. 30 till här. Jag är på 1 och 2 nu. Alltså jag har dubbelt så mycket som jag. Oj, jäklar. Ej, alltså boys. Frågan är, vem kommer dra stor vinsten? Eller kommer någon ens göra det? 30 till här. Alltså tänk att han har gett bort 15 lotter också. Ja, men vi kommer i kapp här, vi har lite buntar här också. Det är långt ifrån över brorsan. Långt ifrån över brorsan, säg. Oh. Ja, jag är klar med mina första 50 alltså. Var det 50 lotter? Ja. Va? Ja. Va? Ja. Jag tror att du har gjort typ 100. Nej, det är 200 kvar alltså. Oh my god. Okej, okay, vi har fan inte skapat mycket. En challenge, yes. Yes, 60! Okej, okay, det var ganska länge sedan vi körde en challenge nu. Så jag tycker vi kör igång, men om vi drar en update vad det står. Vi har Dulle på 2430 kronor, vi har Anton på 2250, vi har Linus på 1470 och Kasper 30. Oj, du är över laxen nu! Kålinge. Kasper på 1020. Den här gången kommer du få skrapa 10 lotter var. Hur många är ni kvar förresten? Ja du. Jag har lite för många. Ja, alltså, vi tar det lite lugnt och metodiskt. Ja, liksom. Okej. Okay. Den här gången kommer du skrapa 10 lotter var. Och den som får lägst vinst på de där 10 lotterna kommer behöva dricka ett rått ägg. Nej. Ur glaset. Jo. Men det är protein. Det är rätt in i bickan. Så det är så här. Det är stopp. 10 lotter. Alltså jag har aldrig gjort det. Du har gjort det. Nej, det är ganska snuskigt om jag ska vara helt ärlig. Den här ägggulan man. Jag känner smaken. Ja, let's go. Okej, 10 lotter. Jag har 10 här. Ja, så när du bara skrika jäkligt högt när du har vinst så skriv av den nere. Och ja, så det är en som kommer behöva göra här. Eller två. Okej, om det blir lika så ska båda göra det. Någon kommer ju få noll, det är så roligt. Det var ju inte kicka någon här. Akta med vinst. Nej, vad ger det? Jag vill verkligen inte göra det. 60 gånger 5! Nej! Nej! Vad är det nej? Får se. Ja, menar jag. Ja. Oj, oj, oj. Dulle, du säger. Inga gick på Dulle. Okej, okay, så vi har 300 på Dulle. Vi har 30 på Kasper. Och vi har 0 på Linus och... That's. Nej, jag vill inte dricka det jävla ägget alltså. Nej, jag vill inte. Grabbar, ni kan söka min karting. Call me Herbert. Jag har 60. Nej men sluta. 60. Nej. Nej, jag håller inte. Vad är det här för skitlotter? Vänta, du sa, har du drabbat någon? Nej. Inte jag. Nej, där. Vad du säger det. If we do it together. Liksom. Jag har 60 till. Men Kasper, nej, för helvete. Nej, jag vill inte göra det. Nej, jag vill verkligen inte. Men vill du? 30. That's the answer. 30 på Linus, vad händer? Vad händer? Hur många lotter har du kvar? Åh, 60 här! Jag har 90, yes. Det går vi där! Nej, alltså nu är det jag kommer att spy över det här. Jag har aldrig. Vad fan som att du kan råa ägg? Jag har gjort det där för... Jag har gjort det i flera gånger. För 60 till. Du hade 1020 tror jag, så du har fått typ... 220. 210. Vad ligger alla på? Och du ligger på 300 va? Ja, 210, så jag är safe. Ja. Som är på...
330. Det blir ägg för mig. Ja, det är 30 till, ja, 30 för mig. Ja, det är ägg. Vi har en förlorare och det är Dats. En stor applåd. En stor applåd för förloraren. Yes, yes. Ja, den skulle 30 för mig. Jag går spy, jag går spy. Jag hatar. Okej, okay. Du får inte välja ägg, det kommer jag göra åt dig. Nej, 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 nej. Jag kan inte palla med det. Jag kommer inte palla med det. Så fuck alltså. Usch. Nej, usch. Usch. Men håll för näsan. Nej, jag behöver något jag kan dricka efter. Alltså jag måste. Va? Jag hatar dig. Kör. Nej, alltså jag har fobi på sånt där. Nej, men nej. Alltså du vet, jag har problem när det kommer segköttbitar. Alltså, jag la väl strängen också. Nej, alltså Anton, jag lovar det inte så jag... tufft. Jag lovar. Det kommer rena rakt ner. Kör nu. Kör nu. Det kommer rena rakt ner. Det kommer stänga. Det är jäger, bro. Det är jäger. Det är jobbigt. Det är no joke att det är så. Kör bara. Man up, let's fucking go. Kör där, kör dina. Ett nytt ägg är på G. Det kommer ligga en kyckling. Det är mer det. Satana perkele. Nej alltså fy fan. Kan vi inte göra något äckligt annat så kan jag. Ta en super ägg. En timme. Nej, shotta. Hallå vänta, öppna upp din hals här. Och så bara häller du ner det. Han ska sitta på knä och så ska någon klicka det. Ja, här ska vi bonga. Ska vi bonga? Ska vi bonga? Ja. Bonga du! Vi bongar du! Nej, jag har släppt. Anton kunde inte då dricka ett ägg. Men han känner nu att han vill bonga den här. Så vi kommer då. Vi vispar runt den lite så här så att den inte fastnar i bongen. Och så gör vi så. Ja, men något sånt där blir bra. Ja, så. Och sen kommer vi använda oss utav den här bongen helt enkelt. Så jag tänker så här. Alltså trappan är yes. 9, 8. Du måste låsa den i munnen, det får inte vara något. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Du vinner mun. Vad gör du? Nej, fy fan. Han dricker det här till helvete. Håll i det här, det kommer överallt. Anton kunde inte dricka det ägget. Nej. Så du är diskad. Ja. Alla dina cash, alltså kolla där. Han är borta. Klarar man inte en challenge? Nej, då är man ute. Ja. Så de har tagit över dina lotter nu. Nu har vi bara Dulle, vi har Linus och vi har Kasper kvar. Så den som leder då, det är ju då Dulle på 2820 kronor. Och sen har vi då en andra plats på Linus helt enkelt. Så ja, vi har inte så mycket lotter kvar, men ska vara helt ärlig. Dulle, hur många lotter du kvar? Ja, jag har typ 30. 30 kvar, hur många du kvar? Linus har 100. Ja, typ en hundring. Jag har ganska bra med lotter kvar. Du har typ så 120 lotter kvar. Så ja, Kasper 120 lotter kvar. Dulle har ju skrapat fort som in i, säger jag bara. Jag vet inte riktigt hur du har gjort det där. Men de fortsätter skrapa vidare, vi får se hur det går. Jag vet inte, alltså, just det, hur mycket är vi uppe på som max nu, allt tillsammans? Vi är på 8900 kronor totalt allihopa. Det är faktiskt mer än vad jag tänkte mig. Jag trodde vi skulle landa någonstans mellan 7000 till 8000 kronor. Allt som allt, men vi är faktiskt mer. Så vi kanske slår 10 000. Är det 60? Är det 60? Dulla 3 lax. 60 till, nej vänta, vänta. Han vill nu då. Tjena, tjena. 60 till här. Ja. Det här tog längre tid än vad jag förväntade mig. Det här, så vi har suttit i typ 2,5 timmar. Närmare 3 timmar. Boys, gillar ni starka grejer? Ja. Gör det? Gillar du starka grejer? Nej. Gör du det? Ibland. Okej, kan jag säga såhär? Nej, vad ska du gräva fram nu i arkivet? Nej, jag skåpar. Ska du bara skrapa med sin kans? Nej, för man behöver vinstlotterna, helvete. Och så vinner jag på den här, fan. 60, Adrian. Boys, sitta ner. Jag ska alla ta den, lägg av. Nej, lägg av. Vadå, måste alla ta den? Men du, vad är sriracha? Ja. Nej. Bro, det där smakar skit. Det är inte starkt. Det smakar bara... Nej, okej. Håll upp hela, håll upp hela. Ja. Samuel, innan. Du fyller inte hela gången. Nej, lugn nu. 60, Adrian. 30, Adrian. Nej, det blir bara äckligt. Jag kommer ta mig nock. Nu kommer vi köra en twist på det hela. Lyssna noga på mig. Ni kommer skapa 3 lotter.
Tre lotter. Och den som får högst vinst ska shotta. Yes, då är jag glad att jag gjorde de här. Okej, tre lotter. Ja, det är tre lotter. Den som får högst vinst ska skrapa. Eller va? Ska shotta. Eller ska shotta, helt enkelt. Yes. Så de andra två klarar sig? De andra två klarar sig. Bra, så nu ska man ha lägst vinst möjligt. Nu ska man få så låg vinst som möjligt, ja. Jag bröstar höger. Ni ska vara 100% ärliga med vad ni får. Jag kommer kika här bak. Jag höll på panik när jag... Den här borde vara safe, den här borde vara safe. Yes, jag är safe. Låg på 60-60. Jag skakar, nej. Alltså jag skakar. Godkänd. Fan, jag ville vinna, helvete. Vad fick du? Nej, jag fick 0 nitlopp. Jag är livrädd. Åh nej, vi kommer att ta upp. Nej, som man dör typ så 1 miljon. Nej. Vi har 30 kronor på Dulle. Gånger 2, alltså det är 60 kronor. Och du ska bli 3. Ja. Dulle, och då har du det är en tredje, va? Och det är min tredje. Och du vann? Alla tre nu. Och Dulle vann 60 kronor. Så. Jag har skrapat en lott så länge. Ja, men du, de andra vann ingenting ändå. Så Dulle, jag säger bara så här. Jag behöver göra och här kom vinstlotten direkt efter. Jag vill att alla stannar upp och kollar när Dulle 28 är sriracha. Det här är då, för er som inte vet, jag tycker det, jag tål typ inte starka grejer. Jag tycker det här är extremt, extremt starkt. Heinz ketchup för fan. Hallå, Samuel! Säger vi skål? Åh, fan, kör va? Åh, herregud. Det är inga dätsfasoner. Woo! Snyggt, Ulla. Okej. Jag tycker upp i den här flasken. Åh, jävlar, jag känner lukten. Var det stark? Det kommer komma. Det kommer komma. Ja, jag säger bara, kolla när jag tar kaninen. Så kommer alla som tror jag... Alla tror jag skulle fejla, men nej. Om vi går över hit så ser vi att Dulle bara har 2 lotter kvar. Och vi ser att hela mitt bord här är Battlescard. Alltså kan vi dra en inzoomning på det här? Alltså det här är Battlescard på en ny nivå. Jag vet inte ens om alltså, det här sitter typ fast också. Alltså... Lyssna. Oh my god, morsan kommer inte bli glad att se det här. Förlåt mamma om du ser det här, men jag ska lösa det. Annars köper jag ett nytt bord. Tjena. Sista lotten på Dulle. Jag lägger det i bakfickan och låter den vila den stund tills de är klara. Bra. Du, han i kassan kommer ju bara vara i helvete. Det här är min sista lott då. Så vi ska köra dem tillsammans då. Så nu är det bara Kasper kvar. Alltså kolla! Det blev fan jämnt mellan mig och Linus. Alltså vänta, vi har ju 10 lax va? Ja. Yeah! Okej, alla vi har en lott kvar nu. Kasper har en, Linus har en. Dulla en kvar, jag en kvar. That's... Du är inte med i gamet. Du är feg ur. Så boys, då skålar vi på en absolut sista lott. Jag har ont i handen. Ja, jag har inte det. Det är faktiskt min första och sista lott jag skrapar. Så nu kör vi! Skål och lycka till! Yes! Okej, vi kör. Säg bara när jag skrapar i 3 timmar. Okej, gör det här torskat. Torsk. Torsk. Alltså det här är close, jag kan antingen få 30 eller en röding eller 1 miljon. Och det ska vi få se på den här kvalitansen. Vad kommer du på det? Är det kaninen? Sista lotten! Sista lotten! 2 gånger rätt. Ja, och det var 60 där, så det var ingenting då. Det var ingenting. Okej! En applåd till oss allihopa, eller till er. Totala summan vi fick ihop var 11 290 kronor på 1001 trisslotter. Ja, och jag bara säger att det här kostade 30 000 kronor. 30 030 kronor gick det på. Grabbar, jag tänker så här. På den här videon 20 000 likes, då ska vi skrapa triss för 100 lax. Ingen vill göra det. Det här tog nästan 3 timmar, eller det tog typ 3 timmar allt som allt. Bordet är Battlescard, allt är förstört. Jag vet inte, jag har inte så mycket mer att säga. Det ni kan, eller det jag har att säga, det är att glöm inte att ladda ner appen Voila på din telefon. Och glöm inte att skriva in koden Sampe i kampanj... Vad var det? Kampanjkoden Sampe. Skriv in det så kan ni vinna ett par AirPods. Helt gratis och tro mig, du kommer bara tjäna på att ladda ner appen. Det är fett bra. Lottar du 10 stycken AirPods så du har ändå stor chans att vinna. Så ladda ner appen, skriv in koden Sampe. Och med det sagt boys, tack så mycket för att ni kom hit och skrapa. Du åkte hela vägen från Skåne, du hela vägen från Göteborg. Ja, tja, hej. Och vi har en vinnare faktiskt, det är Dulle! Det är Dulle, födelsedagsbarnet! Så Dulle kom fan hem med 11k, men jag kan säga så här, jag tar en sån där bunt och lägger ner i fickan. Gör det. Du tar din. Och du tar din. Ja.